Tjena tjena, välkommen tillbaka till en ny video. Idag är vi ute efter insyn. Och denna gången så har jag med mig som vanligt. Ja, ni blir väl inte uttråkade hoppas jag. Visst blir ni det. För att ni ser Puh för mycket tror jag. Puh är med väldigt ofta. Puh är till att vara med. Ja men, nej. Usch. Ja, och det är riktigt tråkvärdig idag igen. Ja. Vad tycker du om den svenska sommaren nu? Ja, nu har den vänt och blivit dålig. Vad tycker du om den svenska... Dålig svensk sommar. Ja. Nu är vi utanför Tingsryd, om ni känner igen. Jag gjorde en vlogg för några år sedan. För 2 år sedan var det. Just det. Ja. Och så ser vi Smålandsposten här borta någonstans. Vad tycker du om Smålandsposten? Smålandsposten. Men vad tycker du om Smålandsposten? Nej, du hatar tidningen. Men du gillar ju inte... Men du gillar ju inte att ta på papperstidningen. Nej. Varför inte? Jag tycker det är så torrt. Ja men, torrt. Såklart ni torr, ni är en jäkla tidning. Såklart ni är torra. Det är såklart. Ja. Det är såklart att det är torrt. Ja. Vad tror du? Det kunde väl vara lite blank. Ja. Nej. Det tycker jag är obehagligt. Det är klistrigt. Ja men det, jag tycker att det är klistrigt. Det ska vara klistrigt. Men jag tycker inte om det är klistrigt. Nej. Ja. Vi har skrapat ris och vi fick inga höga vinster. Hade vi fått det så hade vi inte sagt det till er då guys, om vi hade fått det. Nej men du kan inte säga pengar i videorna! Jag hoppas inte man hör det för du pratar ju lite lågt. Ja, ni ser vädret. Upp dit. Usch. Ja, vi ser om det nu blir en vlogg. Det är frågan. Ja. Så är det. Sen somnade jag sent. Jag sov bara mindre än 7 timmar idag. Och jag som brukar ofta sova 9-10 timmar, yes. Åh. Yes. Så är det. Ja, här. Den här vägen. Vad går vi nu? Åh, Gallevang! Gallevang! Vill du gå in? Gå in i den. Det är ingen här. Det där ser ni, guys. Gallevang här. Woo! Vad tycker du om det är för? Han är bra. In i gallervagn! Många stora Nej. Bovar. Gå in i gallervagn. Nej, jag tror inte man får det. Då får man fråga först. Ja. Där ser vi gallervagnar. Nej. Puh. Bara titta, inte då. Där är de guys. Nice, det bästa vi har sett idag. Nästan det bästa idag. Jag tror man passar post i dem, tror jag. Vad tror du Puh? Ja. Ja. Ja men det var då den här Tingsrydsbloggen som vi gillar. Prenumerera på gallervagnarna. Ja. Och prenumerera på mig. Och det går inte att prenumerera på. Nej, gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på. Och dela. Så hörs vi nästa video. Och hur kommer kanske nästa video? Det återstår att se. Vi tar det då. Hej då från Tingsryd. Hej då.